under en excentrisk kvinna. Eller inte från början. Men hon var med om många hemska saker. Vad säger herr Nilsson? Du där.
Vad? Vad har hänt? Jag är låst i den här buren. Ja, vem gjorde det? Hur kom du in? Det var en kvinna. En kvinna? Ja. Hur såg hon ut? Vem var det? Var det någon som jobbade? Hon har nyckeln till låset. Det är lugnt. Vi får ut dig. Låt henne vara. Vem där? Hon är min. Och vem är du? Visa dig! Kom fram! Visa vem du är. Eller är du för feg? Jag är intendent på det här museet. Akta dig, intendenten! Jag ser ingen. Jag kan inte... Du kommer inte komma undan! Du kommer inte komma undan!